Vi börjar med Thomas Brandberg. Du är docent, doktor i bioteknik och verksam vid den borgerliga tankesmedjan Kaptus. Varför är kapitalismen bäst för miljön? Kapitalismen genererar resurser, kapitalismen genererar välstånd, kapitalismen uppmuntrar till innovationer och uppmuntrar till utvecklande av ny teknik. Och detta är faktorer som samtliga direkt eller indirekt bidrar till en bättre miljö generellt. Sen är det så att just på miljöområdet så behövs det ibland regleringar. Det är regleringar som man ska införa varsamt, men det behövs inom kapitalismen förvisso ett regelsystem som för miljön skulle. Varför är du inte socialist? Just i det här avseendet. Av många orsaker. Tittar man på vad miljön beträffar så lyckades ju de socialistiska länderna lyckades ju kombinera låg levnadsstandard, slöseri med resurser, dålig miljö och som kronan på verket en kärnkraftskatastrof. Okej. Helena Leander, du är riksdagsledamot för Miljöpartiet. Kommer vi att kunna leva som vi gör idag om vi inte ska få en klimatkatastrof? Nej, alltså redan nu lever vi av våra tillgångar. Den här världsnaturfondsrapporten som vi redan pratade om, där har man räknat ut att om alla människor skulle leva som i Sverige skulle behöva tre jordklot till. Och det är klart att det inte är hållbart i längden. Vad är den stora förändringen vi måste göra då? Det handlar om att se över våra konsumtions- och produktionsmönster. Ha en mer resurssnål livsstil helt enkelt. Och det behöver inte innebära att vi går tillbaka till grottorna, utan jag tror absolut att det går att kombinera med höjd livskvalitet. Där man kanske inte bara satsar på konsumtion. Men får vi åka bil? Inte den utsträckning vi gör idag. Får vi flyga till Mallorca? Absolut inte den utsträckning vi gör idag. Nej. Det låter som folk kommer få ändra sig väldigt radikalt. Jo, vars. Men å andra sidan, det är ganska fint att fjällvandra fjällen. Dit kan man ta tåget. Ja. Jag menar, det finns ju mycket glädje vi kan upptäcka utan att slösa på miljön. Ska vi jobba lika mycket som vi gör idag? Nej, jag tror att det är en fördel att vi kan gå till ett mer lågintensivt samhälle där vi har mer tid istället för mer prylar, kanske. Mm. Vad säger PM Nilsson när du hör de här rösterna från stan, från söder här, som säger att de flesta här tyckte ju ändå att det var socialismen som bar någon slags lösning i sig? Ja, jag tror att det är tidens tecken. Det finns en betydande socialistisk potential i klimatfrågan. Och alla de här gamla infrastrukturen som vi känner igen för 89, den är på väg att återväxa. Med tung stöd från universiteten och från medierna och en mycket övertygad ungdom och så. Varför ligger det en potential i socialismen, säger du? Därför att det är så lätt att misskreditera marknadsekonomin med växthuseffekten som exempel. Att marknadsekonomin har fått oförskyllt skulden för den, menar du? Eller? Ja, alltså marknadsekonomin har ju varit med och drivit fram växthuseffekten. Så att, det är väl inte så konstigt att man riktar fokus på det. Sen så tillhör jag, liksom min kollega här, eller min bordsgranne här, de som inte tror att vägen ut från växthuseffektens konsekvenser är ökad socialism. Mm. Göran Greider, du skrev ju någonstans här att kan Grönlands smältande is väcka socialismen? Är det ett socialistiskt samhälle vi måste gå in i nu då för att klara klimatkatastrofen? Alltså jag tror att det är så att, tittar man på det här lite filosofiskt, så är det så att varken liberalismens lärofäder eller socialismens hade någon idé om den här utmaningen som har dykt upp. Marx hade ingenting att säga om utbyte med naturen eller ekologi, någonting. John Stuart Mill eller Hayek, som de heter på andra kanten, hade heller ingen tanke på detta. Det är först de senaste 25 åren egentligen som det börjar gå upp för oss alla att vi står inför en enorm utmaning, kanske den största vi har stått inför. Och då krävs det förmodligen att vi börjar ta tillvara de bästa sidorna i bägge de här traditionerna. Därför att, som jag ser det, är det ju så att man bör skilja mellan kapitalism och marknadsekonomi. Jag har ju en idé om att vi bör tänka i termer av, som han gjorde här ändå, rebellen här, i termer av demokratisk planhushållning, där vi ändå ser till att på stora områden i samhället använder marknadsmekanismen för att den är snabb, den är effektiv på många sätt. Sen på andra områden så använder vi helt enkelt rakt av statliga... Är det greidianismen vi ser här växa fram? Exakt, det är den. Jag som är den nya stora... En kapitalistisk socialism, men hur skulle det gå till? Jag menar allvar, alltså att vi gör en sammanblandning. Jag hörde när ni två pratar, ni gör inte skillnad på de här två begreppen, kapitalism och marknadsekonomi. Och det är ju vanvettigt, det är intellektuellt undermålet helt enkelt. Ska vi höra vad PM och Thomas svarar på det då?
Ja, vart vill du komma, Göran? Jag vill komma till detta att om vi tittar på det kapitalistiska produktionssättet, ett världssystem egentligen, så är detta system som förmodligen har väldigt svårt att växla ner till ett mindre prylfixerat konsumtionssamhälle. Det är väldigt svårt, va? Så vi måste hitta sätt att tänka på lång sikt, något annat sätt att hantera det hela. Däremot är det så att marknadsekonomin, den kan vi använda till exempel för att annans beskattning stimulera fram bättre miljöteknik. Va? Alltså, det är alltså olika, du har ett världssystem och du har en marknadsekonomisk mekanism som du kan använda i goda syften. Det är det som är den smarta lösningen. Det känns lite löjligt att hålla med dig. Ja, det är klart att man kan använda marknadsekonomin i goda syften. Ja. Och om det nu finns någonting som är skadligt, någonting som är farligt för miljön, ja, då kan man hantera det inom marknadsekonomins ramar. Och så har vi ju gjort, så har man gjort med miljöproblem efter miljöproblem. Och... Men det låter på er, PM, tar inte marknaden ansvar för miljön? Nej, det tror jag inte. Nej, det kan man inte säga. Det kan man inte säga att den gör. Det finns, konsumenter kan göra det, då kan marknaden rätta sig efter det. Stater kan sätta regler och förbjuda och sätta ramar och då rätta sig marknaden efter det. Den här kombinationsmodellen som Greider efterlyser, den kan man säga redan finns idag. Och det är intressant nog, de utpräglat anglo-kapitalistiska länderna, Kalifornien, Holland, Storbritannien, Kanada, Sverige hör dit tycker jag, som nu är snabbast på att ställa om. Och det är en kombination av liberal demokrati och marknadsekonomi som har varit väldigt framgångsrik med att lösa andra problem tidigare och som rimligen kommer att vara framgångsrik nu också. Det finns ett bekymmer i den här diskussionen och det är att vi förutsätter att vi står inför en katastrof. Och det är någonting som verkar ha slagit igenom på bred front nu, att det är, katastrofen är i annalkande. Det är ganska tveksamt. Vi har om man tittar på de siffror som FNs klimatpanel har tagit fram, så har vi alltså kan vi förvänta oss en temperaturökning på 1 grad på 50 år. 1 grad Celsius på 50 år. Är det detta som är mänsklighetens värsta? Det är ingen katastrof, menar du? Ska vi höra Helena, vad säger du om detta? Det låter ju så futtigt, men å andra sidan, när man ser hur stora delar av Bangladesh, kanske en fjärdedel av landets yta, hamnar under vatten för att havsisarna smälter och vattnet stiger, då tycker jag att det är klart katastrofalt för de som drabbas. Ja. Och då tycker jag definitivt att vi behöver ta till de medel som vi har. Hur mycket stiger havsnivån enligt FNs klimatpanel på 50 år? Kan du det? Jag tror att det var mellan 20 cm upp mot en meter, någonting sånt där. Nej. Kanske inte till 50 år, men på längre sikt. Nej, 1 meter, det är helt borta i diskussionen. Helt borta. Den högsta siffran, den allra värsta siffran som överhuvudtaget nämns av FNs klimatpanel, det är 60 cm på 100 år. Men tittar man på dem... Vi ska inte fördjupa oss i detta, men din poäng är att vi står inte inför en klimatkatastrof. Jag, det är, jag kan säga, det är Expressen och sådana här tidningar som har piskat upp en stämning. Ja, det har de. Varför är tidningen så alert på, eller alla tidningar får man väl säga, så alert på att tala om en klimatkatastrof om den nu är tveksam om det finns? Alltså, vetenskapssamhället är ju ganska samstämmigt om att det ser allvarligt ut. Och det är ju bra att tidningarna uppmärksamma, tycker jag. Det låter som ni då som förespråkar en marknadsekonomi och kapitalism, att ni är lite på defensiven i den här frågan. Att det ändå finns en lösning som de här som vi träffar på Söder, det är ju en pedagogisk lösning, kan man säga. Jag tror inte att det är en realistisk lösning. Ett annat sånt här exempel som händer just nu, det är att finansmarknaden har börjat vikta upp aktier som tjänar på växthuseffekten. Det vill säga aktier som investerar i miljöteknik och sådär. Och det gör att det strömmar över en otrolig mängd miljarder just nu åt grön teknik, som är större än alla andra statliga anslag som vi har sett, som vi har sett hittills. Så det finns en betydande kraft i det här marknadsliberala systemet som staten aldrig kommer... Ska vi höra med Helena, vad svarar du på det här? Jag håller helt med om att det finns en kraft i marknadsekonomin som vi måste utnyttja genom att sätta ramverket, genom miljöskatter och andra styrmedel se till att det som är långsiktigt hållbart också blir kortsiktigt lönsamt. För då kan vi få marknadsaktörerna att själva arbeta mot en bättre miljö istället för att arbeta mot marknadsaktörerna. Men det kräver att man styr marknaden, eller hur? Det kräver att miljöskatter och liknande. Det där har ju uttagit detta med skatt. Tar ju, när det gröna folkhemmet, den här ganska bleka idén egentligen som lanseras 96-97 av sossarna, det handlar en del om skatter och styrning av marknaden. Då kom ju svaret från den borgerliga sidan där att detta är socialism, dålig socialism. Det var ju reaktionen redan på detta att man faktiskt använder skatter som styrmedel. En annan sak som är viktig här, som jag tycker kommer på,
Alla pratar nu om klimatfrågan, men det är ju ändå det är en stor miljöhot som jag ser det. Men sen har vi hela den här andra stora frågan som rör biologisk mångfald till exempel, va? Det är ju, nu är det nästan blivit så att det är inte riktigt trendmässigt att intressera sig för frågor om biologisk mångfald. Det är bara klimatfrågan. Men där tror jag att även när det gäller biologisk mångfald så är det nog verkligen så att även om Arnold Schwarzenegger lyckas genomföra ett fantastiskt samhälle borta i Kalifornien, så tror jag ändå det är så att den livsstil som där finns utgör ett stort hot mot varje idé om biologisk mångfald. Därför att det är för mycket utsläpp och liknande saker över hela linjen. Innan vi